Jag tror att vi kan få fler tjejer söka till byggbranschen genom att visa att vi är tjejer som tycker att det är kul att jobba inom byggbranschen. Det bästa med mitt jobb är att det är så förändrigt och att det händer saker hela tiden. Det är att få vara med från start till mål. Att det är så varierade arbetsuppgifter. Varje dag så skrattar vi på jobbet. Häng med du också! Vi har skitkul!